I flera år har de outtröttligt pratat om det som många tänker men inte säger. De tar upp ämnen som är ständigt aktuella och bryter tabun kring psykisk ohälsa. De är ambassadörer för Blekinge i hela Sverige och har också nyligen talat sig ända in i riksdagen, där de uppmärksammat politiker på brister inom elevhälsan och propagerat för en förändring av skollagen. De visar på ordets stärkande, läkande och förändrande kraft. Vi är stolta över att få dela ut priset som årets unga inspiratörer till Ida Höckestrand och Sofie Hallberg som driver Ångestpodden. Hej! Vi är så ärade och så glada över att få ta emot det här priset. Ja, tack så jättemycket för den fina motiveringen och ja, för att vi får det här priset. Det betyder jättemycket. Ja, och det är underbart att få vara ambassadörer för Blekinge runt om i landet och specifikt Karlshamn såklart. Det är vi med nöje. Ja, det är vi. Tack, ha en trevlig kväll.